Ja, då har vi tagit oss till Storvreta och Vretavallen för UNT-kuppen 2015. Solen skiner och det är första sommardagen kan man nästan säga. Ja, vi är ju så svultna på värme och sol så att nu tilltalar vi nog varje dag som har framåt 20 grader som sommardagar. Tjejerna håller på med uppvärmning inför första matchen mot Börje. De ska börja mot Börje. Det passar väl jättebra. Tre gruppspelsmatcher, fredag och två på lördag. Och vi har som sagt en bra början mot Börje här. De ser laddade ut, tjejerna. Ja. Ska det bli kul? Ja. Är du laddad, Anna? Ja. Ja. Är det skönt? Ja, men... Ja, vi återkommer lite grann med matchresultat. Det är ju en cup med massa grejer att göra här. Ni ser det... hoppställningar och där borta på Storvreta vallen eller skogsvallen är det ett stort nöjesfält och helikopterlyft kan man också hålla på med här under helgen om man vill. Om man nu inte bara vill ligga och sola förstås, som många anhöriga. Ja, det blir på det hela taget en härlig klubbhelg och vi hoppas att resultatet blir detsamma.